Okej, det var Raptor och the Panther Pigs. Då kör vi tagning nummer 1. Kör hårt nu, grabbar. Nu är det här kanske inte riktigt vad vi har tänkt oss. Vi tänkte någon kanske lite mer ungdomlig touch på den här grejen. Alltså ni är jättebra hela vägen. Ni levererar. Vi ringer er. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Är verkligen det här det bästa Karlskoga har att erbjuda på rapscenen? Ja. Är värt ett försök, eller?